tror jag uppåt ska se. Greetings. Och jag måste skapa några fire element. Så. Ja, det är dit vi ska. Det var en grotta här också. Kolla vad den heter. The Hole, men jag tror att den är för svår. Jag tror att det är en massa bossmonster där. Lika bra att undvika, för nu... Vi dödar alla i Temo i Highlands. Alla monster där. Det är det sämsta du kan ha. Och kom ihåg att du kan använda båda musknapparna på olika. För att kolla, om de har en mer intressant färg än det du har så är de oftast bättre. Ja. Men sen är det också stats, typ om det är 60 defense istället för 40, då är ju såklart den med 60 är bättre. Okej, här är en massa mana potions. Din karaktär kan ju behöva det. Se. Lila grejer och sånt är oftast grejer som du kan använda i, alltså för rustningar och sånt. Man kan lägga in diamanter och sånt i rustningarna så att de blir bättre. Jag brukar sällan göra sånt, men det är sånt man använder till, alltså diamanterna och runorna och sånt där. Men i ditt fall, om jag var du, skulle jag bara sälja dem. De ger ganska bra betalt. Thank you.
This is the site. Yeah.
I can't carry anymore. Now, I'm mad. I can't. Kom nu. Okej, så vi ska till en grotta här. Jag tänker att det är lika bra att gå dit. Först. Om de är för starka där får vi helt enkelt köra det sen. Men vi går hit först. Så vi inte missar någonting, tänker jag.
Ja, nej, jag tror att det funkar. Ja. Nej. Greetings. Kolla om den där är bättre, den där rustningen. Okej, men vem har mest defense? Okej, men använd den istället. Ja, du kan stoppa dit såna där grejer. Ja, nu ser du, om du håller på den så ser du att den har fått extra fire resist, 12%, 16% extra guld från monster. Så vidare. Okej, men kom dit jag är nu. Vi ska slakta alla monster i grotten. Det såg inte ut som de var för starka. Så det är lika bra att göra det. Level 1.
Okej, ja, om du inte ska sälja. Kolla att vi har dödat alla i grottan, sen kan vi gå ner till nästa level.
Så det är massa grejer man kan plocka upp. Ta upp alla gula saker som du kan ta upp. De är bättre än de andra grejerna. Åh, en fiende här som fortfarande lever. Jag gick ner i nästa level av grottan. Level 2. Jag tog det. Gick in i en gul ingång. Shit, de är farliga här. Egentligen bara de där som hade elektriska attacker som var farliga. Det är lika bra till ingången. Sen tog jag waypointen. Nej, den andra den. Nej, den andra. Och sen waypointen till stan som man kan sälja. Grejer att sälja, annars kan vi fortsätta. Okej, men kom hit i så fall. Det är en annan grotta här som vi också ska gå in i. Så grottorna, de är så extra grejer, man behöver egentligen inte göra det. Så det är pet. Här är grottan. Come on.
fokusera på att spela, Victor. Så vi kommer någonstans. Karaktär ska ju helst ha så här magiska grejer som typ stenar. Ja, men om den är gul så är det bättre att sälja den. Om jag var överallt nu. Kan hända. Jag har inte varit där nere. Vi måste gå ner hit. Fälla när jag öppnade en kista, jag dog nästan. Ja, den tog väldigt mycket damage. Okej. Okay. Vilken färg har. Okej, okay, men då kan du
klicka på B och så kan du slänga ut någonting sämre och ta upp det. Okej. Vi kan gå upp till den andra nivån av grottan. Åh, det var fiender där. In i den orangea gaten. It's named Infernal Cave. Den kanske är för svår. Den har ett rött namn, så det kanske är svårt där. Ingen aning. Testa gå dit. Taurer och Medusa monster, Infernal Machines. Ja, jag dog. Jag måste ju hämta min kropp där. Hur fan ska det gå till? Annars förlorar jag allt mitt guld, 11 000. De kom från ingenstans. Jag fick tillbaka min kropp, men mitt guld är där borta. Nej, de är för svåra. Vi kan testa en gång till, men jag måste ju springa hela vägen dit. Man måste göra en portal där för att komma dit. I för sig, det kan du göra. Jag går tillbaka till staden. Det ska vara en blåbo. Ja, ja. Högerklicka på den. Okej, sen måste jag gå och ta den. Jag ska bara köpa några potions. Good day. Damage. Shit, jag dog nästan igen. Oops. Ja, jag var tvungen att fly. De kom ju. Men jag lyckades döda flera av dem. Okej. Vänta, jag ska bara... Hello. Resurrect. I don't have the money. Okay.
Shit, jag dog igen. Jämna skär. Dog du också? Jag vet inte hur det hände det där. Det är den där bossen tror jag. Demon Elite står det. Jag tror att det är bossen som dödar mig med en attack eller någonting. Jag testar en gång till. Not here. Now I'm mad. Dog du? Shit! Bossen har en attack som kan döda en. Oh shit, jag dog nästan. En av bossens attacker kan döda mig med en attack i princip. Så man måste undvika. Jag måste gå tillbaka till staden bara och prata med Kara. Då får man fullt liv. Så nu. Jag dog nästan där. Jag tror man måste spamma den där bossen. Man får döda den lite åt gången och så får man ta sig tillbaka. Vi kan ta bossen, vi behöver bara hålla på och spamma så här. Den är snart död. Ja, jag dog nästan just när jag dök upp. Yeah.
tillbaks till portalen, men jag måste gå in först. Ta min portal istället. Klicka på X, Esk. Escape. Alltså knappen längst till hörnet. Måste jag ta kroppen. Ja. Ta portalen som jag skapar, inte portalen som jag skapar. I'm mad. Då försvinner den om du tar din egen portal. Okej. Nu måste vi undvika de där armén som... Vi måste ta koll på armén. Fuck igen. Okej. De är flera stycken. Det är de där Massatia. Nej, de är inte så farliga. Det är den där Snake-grejen. Det är alltså typ tre stycken av dem. De kan nästan värnshotta och så. Men vi var ju nära på att ta ut en av dem. Vi försöker fortsätta ta ut den och ta ut de andra. Men vi måste undvika att bli döda. Det gick en vänsterare förbi dem, de var för många. Men jag måste ha mina pengar också. Jag kommer försöka en gång. Now. De är för nära, då går det inte. Man måste ta sig förbi dem. Okej. Okay. Det sög ju. Vi kan vänta med det till senare. Jag förlorar fan mina 11 000. The sisterhood now. Man vill inte förlora alla pengar som man hade på sig. Now I'm mad.
Now, I'm mad. Testa igen. Försöka döda så många som möjligt varje gång jag går dit. De stal ju alla pengarna. Now. Jag dödat majoriteten av monstren, men inte de där bossarna. Now. Problemet är att jag förlorar mina pengar här. Ah, där är de, 4000. Now. Kan ju göra så att du summonar. Du kan ju summona en panter och de där svärden innan du går dit. Men så se. Now, I'm mad.
ungefär 3 bossar just där. Jag tror vi får strunta i det där just nu. Har du tagit upp din kropp? Now I'm mad. Det är inte för kort. Okej, ja. De är ju elitmonster. Men gå tillbaka till stan och hämta din kropp. Nej. Men jag tänker att vi stuntar det där. Det är omöjligt att vinna. Vi är för svaga. Greetings. Så vi förlorade allt guld vi hade samlat på oss. Hitta waypointen i det här området. Ja, det gör det. Undrar vart det kommer ifrån. Ja. Det är ingen som griper. Eller att det brinner någonstans. Jag tycker det såg okej. Okej. Det beror på vad syftet är med det där. Jo, men vad har Diablo med det?
Ja, men då kan det ju vara bra att han ser att du spelar det. Men jag gör en tandvårdad nu, så ta den. Good day. Good to see you.
håller på att döda folk i the outer cloister. Du måste ta portalen hit. Så det var för svårt att ta hand om de där andra. Jag tar waypointen där. Ja, jag tar waypointen som är typ där du startar. Ingenstans. Så tar du hit direkt via den. Ta upp grejerna, det är en gul grej där. Nu kommer det. Bossen är här. Så han kommer komma och döda dig om du inte är beredd. Jag drog honom i ditt huvud. Ah!
Han jagar det. Han dog. Okej, så vi har gått rid of the boss. The sisters will be glad to have den här Redrick Malus. Om den finns. Den här grejen ska du plocka upp om det finns en för dig. Men det kanske räcker med att jag har plockat upp den. Jag vet inte. I så fall räcker det med att jag har plockat upp den. The order welcomes you. Oh. Ja, vi ska prata med Charles. Oh, thanks so much. Klicka på Q igen. Nu ska du prata med Charles. Yes. Du kan klicka på Imbu. Sen kan du lägga ett vapen där som hon kan förbättra. Eller du kan ta handskar eller någonting. Jag vet inte vad det är hon kan göra. Buan item with magical power. Hon kan bara göra vissa typer av grejer. Ja, typ någon gång. Okay, we don't need to do that, probably. Good evening. It is certain that we... Klicka på Q, då får man det sista uppdraget. Ja. Ja.
verkar som det är någon bugg som gör så man inte kan embua vapen. Så vi kan inte klara, vi kan inte klara uppdraget. Yes. Okej, men då har vi ett uppdrag kvar och det är att döda en Daryl. Vi borde ju hinna det. Waypointen till Outer Cloister igen. Waypointen och sen Outer Cloister. Och sen... så är det i barackerna igen. Vi är i barackerna igen, så ska man ta sig till katakomberna. Nej, gå dit jag. Nej, du är på rätt ställe. Du ska bara gå dit jag. Till fängelset level 1 ska vi. Nightmarish tortures took place here. Let's go.
massa torterade människor här. Okej. Jag misstänker det är remaken som kommer nu i augusti eller september. Jag misstänker att de kommer censurera och göra så att det inte är lika brutalt. Okej, däremot kvinnorna är mindre snygga också. De har minskat ner bröst och sånt där. Okej, vi ska... Du kan summona tre svärd och en varg.
Men frågan om vi har något annat ställe vi ska gå till först. Nej, vi har varit överallt. Okej, vi ska gå ner dit. Fängelset level 3. Så vi kan inte gå in där av någon anledning. Men det fanns fiender på den sidan. Ugh!
Ja, vi kör till nästa waypoint. Vi ska hit till Inner Cloister. Ja, de är farliga, de tar mycket där. Men... du måste köpa Scrolls of Identity och identifiera, men om du har en sån där brun bok så kan du använda den. Du högerklickar på boken. Sen högerklickar du på den. Okej. Ja, men då tar du den, men du behöver styrka 62. Så du behöver mer styrka för att använda dem. Du kan slänga den där, jag tror inte att... Ja. Den ska du identifiera. Men du måste sälja den, för det är paladin ond. Så identifiera allting som inte är identifierat. Ja, men släng den där också. Släng dem där, eller sälj dem. Sälj allt det där. Vi kan spela imorgon om du vill, men alltså, du kan ju lika bra stanna här under natten så kan vi spela hela natten. Okej. Just ja, du har ju katt. Okej.
impossible. Okej, men vi kan köra mer sen. Jag tror vi har ju hunnit den där waypointen, så det är ett bra ställe att fortsätta på. Taken, nej. I'll put that to good use. Okej. Förlorade 11 000, så nu hade jag in 9 000 i den här kistan, så om jag dör så förlorar jag ingenting. Jag menar, det var ju omöjligt att ta tillbaka pengarna, för man måste gå tillbaka till stället där man dog, och så måste man klicka på pengarna. Eller så måste man gå på dem i den här modden. Och det var omöjligt, för att de där bossmonstren var i vägen. Men du ser waypointen. Vi är på Inner Cloister, så vi kan ju fortsätta här nästa gång. Sen ska man ju ta sig till Catacombs. Vi gjorde ganska mycket ju. Ja. Vi har gjort 2 quests. Nu går det inte att göra klart den här, för att man ska klicka på den här tjejen Charlie, så ska man flytta ett vapen hit, så ska man klicka där, men det funkar inte av någon anledning, så är den buggad, så det går inte att göra klart den questen. Okej, jag hittade ett sorceress vapen, men jag vet inte om det är bättre än det som det har. Jag kan ju kolla, det är ju one-handed, så det kanske är bättre. Jag måste reparera grejer också. Jag har 20 i typ. Now, I'm mad. Random chat alone. Didn't know about this. Debby was busy, I was slain by flesh huntress, etc. M. And I'm chat. Okay. Ta upp grejen som jag kastade ut. Se om den är bättre. Det är one-handed, så den kanske är bättre. Slängde ut en grej där. Ja, fast den är för en hand, så då kan du ha ett sköld och den där samtidigt. Jag tror den är bättre av det. Ja, det är sköldet. Att du kan ha den plus en sköld. Så jag är på level 21 nu. Klicka på A så kan du se level 20. Du kan också utöka dina stats nu. Du kan ge dig själv mer strengths. Nej, jag tar 5 där. 5 på strengths, och sen tar du resten på energy. Okej, men vi hinner ju typ ingenting med nu. Hinner inte så mycket på det. Greetings!